riskera tidsfel hellre än att få fyra fel för tramp i vattnet. Frankrike tar ledningen på 16 och ett halvt fel. I och med detta, Sverige och Brasilien på andra plats delad på 24 fel. Då får vi en ledande Holland, och Holland ska vi ha klart för oss här med fyra etablerade ryttare. Jérôme Dubbeldam här är minst känd av dem, men mycket, mycket duktig. Han var, som ni ser, first round 0. Han var den enda felfria i förmiddagens första omgång. Efter honom följer sen Jan Tops och Erik van der Vleuten, två riktiga världsryttare. Och han har i flera år då jobbat hos holländska lagledaren Hans Thorn, som är en mycket, mycket duktig utbildare, både ryttare och hästar, och kanske en av världens största hästhandlare också. Så att kommer man att lära hos Hans Thorn, då blir man alltid bra. Han har ju också som jockey den italienska ryttaren Jerry Smith, som vi har sett jobba i där också. Så att det är ett fint jobb att få. Sa vi det, att Holland efter första omgången har åtta fel bara. Två nedslag alltså. Kan vi undra om Dubbeldam ska orka med två felfria ritter i nationshoppningen. Det är en prestation som alla ryttare värderar väldigt högt när man klarar av det. Det är en mycket fin merit att kunna säga att man har ridit två felfria runder i nationshoppning. Han har en sån fin häst, den har sån kapacitet, som man ser även på de här långa oxrarna, så vågar han låta hästen kliva av lite tidigare än många andra hästar och få lite mer tid på sig med sin frambensteknik. För den har sånt, som vi säger, scope, så att den räcker till. Här gäller det då att få tillbaka sju steg och sen kommer lite tidigt av, pusha iväg hästen, ett språng med lite där på ribban, så gör han det faktiskt. Jérôme Dubbeldam är